33-35 eller 34-33 løs ut P, så er vi A der da, så er vi 10 er like med P subtraherer med X. Jeg vil ikke ha negativ X der, så der er jeg både ledd med X. Så den her blir 0, så har jeg bare P kvar der på høyre ledd, så er 10 der med X. Vil ni at P er på venstre ledd, så byter jeg bare P er like med X, og dermed 10, eller 10 er der med X. Det gjør ingenting egentlig, derfor det er en addition. Så 10 er der med X. Det går bra også å skrive opp den her setet. Derfor at den er en addition, så det er ingen betydelse. Både er rett. Vi tittar på B. B der. Så X er like med P, og der er med 2A. Jeg vil ikke ha 2A, så subtraherer jeg både ledd med 2A. Så den her er 0, så har jeg bare P er like med X subtraherer med 2A. Så har jeg P er like med X subtraherer med 2A. Den her gången det går inte att göra X minus 2A minus X. Det är fel att göra så. Men ni kan göra på det här sättet så blir exakt lika negativ 2a och därmed x. Men oftast undviker man negativ i första termen. Så den här skulle vara den rätta stämmen, säger jag. Men exakt samma är de bägge två. Det är lite svårare kanske bara för dig att förstå den här andra då. Men om det är addition, det är ingen betydelse. Men är det subtraktion, det är betydelse. Okay.